tema har varit väx upp. Ja. Och jag tänker, eller vi tänker att det är assvårt. För när man växer upp och blir vuxen så måste man bara ta så himla mycket beslut hela tiden. Så nu har man fått lite mer tips på hur man ska hantera de här situationerna. Eller hur? Så om man till exempel undrar, vad ska vi äta till middag? Klick, klick, klick. Ich bin ein digitales Spielkind. Vad ska jag på mig? Klick, klick, klick. Ich bin ein digitales Spielkind. Klick, klick, klick. Ich stehe auf digitales Spielchen. Klick, klick, klick. Wow, no reply. Vi ska renovera oss där. Vad ska du göra i helgen? Nej just det, du har ju ingen partner. Ja, men du har ju andra intressen. Vad ska jag göra med mitt liv? Skönt att rapa lite. Tack så mycket för vuxeninspirationen. Det känns lättare att existera nu faktiskt. Ja, ja. På torsdag kommer nästa avsnitt ut, avsnitt 3, och då kommer ett nytt instatema. Yes, och då kommer vi höja ribban lite, så då kommer det bli ett pris för den som anstränger sig lite extra. Ba, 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 ba!